tillbaka. Har alla här byggt med Lego någon gång? Ja. Jag antar att ni vet vad det är. Det är de här små färgglada klossarna som finns i olika storlekar och former. Sen antar jag också att alla här har jobbat eller använt en dator förut. Har ni inte det så hoppas jag att ni vet vad det är i alla fall. De kan ju ofta vara så här, alltså stora, grå och inte så där praktiska. De är lite fula till exempel. Ja. Och det var då en av mina äldre vänner kom till mig och berättade att han skulle bygga sitt eget chassi. Ett chassi är då ett hölje till en dator. Och då var det började att jag fick en massa idéer om vad jag själv skulle vilja göra. Jag kom då och berättade detta för min kära vän Anton. Och då så ville han jättegärna vara med på det här projektet vi hade. Och ja, då var vi två i det här vårt projekt. Vi blev inte mer än två personer, men ändå. Det är alltid två personer. Alltid något. Och då började vi diskutera då vad vi skulle kunna göra. Och då kom vi fram till att vi skulle göra ett chassi i Lego. Menar, vi tyckte att det skulle vara skitballt. För att vi hade aldrig sett eller hört någon göra något liknande. Så att det finns säkert någon stackare där ute som gjort samma sak. Men ändå, vi har aldrig sett något ändå. Så att, varför inte? Varför kan inte vi göra det? Men det dröjde inte länge förrän vi märkte bristerna i våran plan. Jag menar, vi skulle behöva en jäkla massa Lego. Och vi behövde en dator också. För jag menar, vi vill ju inte bara bygga ett tomt skal. Vi vill ha någonting i också, lite kräm. Så att, ja, men sen slog det mig. Jag har lekt med Lego hela min barndom. Jag har en jävla massa Lego. Och sen ska man på, det var inte så länge sedan jag köpte en ny dator. Jag har kvar min gamla sak. Så att, varför kunde jag inte använda den? Och då gjorde vi det. Så att, nu hade vi en massa Lego. Och vi hade en dator. Nu är det bara att börja bygga. Nej, det är inte det. Det är inte så lätt att bara bygga ett chassi när man inte är helt hundra på vad man ska göra. Det är massa saker man behöver tänka på. Luftflödet, vart allting ska sitta, till exempel. Så det vi började med, jag och Anton, var att vi började bestämma vart vi ville ha allting. Och ja, efter vi hade bestämt det så var det inte heller bara bit för bit. Men det ska ju hålla, så vi hade en stor tublim. Så att vi bara började limma ihop bitarna. Och det funkar ju bra. Men det blir lite kladdigt. Man fick extra skinn på fingrarna, kan man säga. Och ja, men när vi ändå höll på att bygga vår dator, då kom vi på varför inte göra den bättre när vi ändå håller på. Så att vi slängde in lite extra ram, datorns arbetsminne, och en till megafläkt. Som, ja, när vi första gången testade den fläkten, då var den uppe i 4000 RPM. Och en standardfläkt ligger på 1,5. Så att den gick ganska fort. Här ser vi då vår första layout på hur vi ville ha det. Vi slängde sedan bort DVD-spelaren för att den var bara onödig och ful och äcklig och ingen vill ha en sån. Så att den tog vi bort. Sen så bestämde vi oss. Och här blev det då att nu ska vi bara ha det så här. Uppe i höger där ser ni då där ska nätagget sitta. Och den limmar vi ganska rejält. För att den ska hålla. Om den ramlar då förstör vi allt. Och det är inte kul. Och nu kanske lite förvånade att det poppar upp. Allt är typ klart. Men det var för att vi glömde bort och ta lite bilder. Så att ni får nöja er. Jag kan inte göra mer än så, tyvärr. Jag tänker inte plocka ner den igen. Så då har vi då bestämt oss att vi ska ha moderkortet där. Det blev jättemycket pill med moderkortet. För att vi visste inte hur ett bra sätt att få fast den i Lego helt enkelt. Den ska ju sitta stabilt och sådär. Så det var lite jobbigt att få platsen. Men jag tänkte så här. Jag har ju kvar det gamla höljet på datorn. Så vi skär ut den gamla plattan där som den satt på. Och bara limma på den. Och det funkar ju. Jättebra. Sitter jättebra idag. Tog ganska mycket lim. Tog en hel tub. Gick åt för att få den på plats. Och sen då så har vi gjort ett utrymme längst ner i höger för våran gigantiska fläkt. Eller Uberfläkt som man brukar kalla den. Också uppe i vänster så satte vi luftflödet som ska gå igenom hela datorn. För det var väldigt bra att tänka på det. Här ser vi då fläkten.
Lite synd att jag inte tog kort på den innan, men sladden var väl sån där. Och utrymmet till där den ska sitta var där borta. Så jag var tvungen att förlänga den lite. Det var inte kul faktiskt. Gick inte som förväntat, men det funkar. Och här ser vi då när vi första gången startade datorn. Vi glömde bort att koppla in tangentbord och mus, men den funkar. Vi kunde egentligen sitta där och använda den, men vi fortsatte bygga. Och nu har vi då fått upp den sista väggen på chassit då. Det blev lite galet där, men det blev bra. Och här ser vi då kabeltrasslet som det blev. Vi visste inte vad vi skulle göra med det, så vi bara knycklade upp det till en klump och la det uppe i vänster där. Kanske inte den smartaste lösningen när man tänker på luftflödet, eftersom att det blir stopp där. Men det funkar. Och här ser vi också då våran fläkt där. Första gången så limmar vi fast den fel, så att den sög in luft istället för att blåsa ut. Och det var inte själva tanken. Och det blev ju inte så här kul, och för det hade ju stelnat. Så att man, ja, det var inte så här jättekul kan jag säga det. Mina Karlssons klister och en halv tub med det. Det är inte så lätt att få bort. Och sen så blev det stor limhög efter det som man fick skrapa bort, och det var ju inte kul. Och sen ser ni också vår estetiska lilla fisk där uppe i höger också. Den tyckte jag var jättetrevlig. Hoppas ni också tycker det. Och här har vi då datorn i, när den är klar då. Som sagt, nu händer också en massa, ett stort hopp här. Till att fixa fram locket där och startknappen som vi inte kan se. Ja. Så att, ja, det är väl ungefär allt som jag har gjort. Mina problem. Min dator.